För ett tag sedan så hade vi privilegiet att följa med Moggelvin ut på lite härligt gösfiske. Och vi är fortfarande mitt i sommaren, men ett nytt vatten. Och idag, bakom mig, så ska jag träffa Henke Lindgren. Okuma-ambassadör, Rapala Pro-guide och känd för att vara en riktig hejare på trolling. Storinsjöring, lax och även gös såklart. Så vi sticker ut i båten och så tar vi reda på Henkes absolut bästa sommartips för gösen. Häng med! Hej, Henrik Lindgren här, Okuma Pro-guide. Idag är vi ute på lite göstrolling på Norasjön. Så under dagen idag ska jag ge lite tips på göstrolling, tänkte vi. Vi har precis riggat ut spöna och idag kör vi med 6 stycken spön. 2 på varje sida med spöparavaner. Och sen har vi ett spö per djuprigg som vi kör alldeles nere vid botten. Mitt första tips till dig som vill trolla gös är på dagtid så här när jag fiskar gös, då kör jag gärna lite snabbare. 1,8 till runt 2 knop. Sen svänger jag mycket med båten, då får betet en oregelbunden gång, går upp och ner. Det brukar gösarna gilla. Det var första fisken för dagen. Vi får se vad det är för någon som kommer. Kan vi lyfta upp, den var så liten så. Ja, gös, 2 på citronen. Där. Släpper vi tillbaks. Mitt andra tips för dig som ska ut och trolla gös, det är att använda en djuprigg. Det är väldigt effektivt på dagen när man fiskar gös. Då släpper jag ut betet 7-8 meter. Sen sätter jag fast linan i den här blytyngden här. Sen sänker man ner den här sakta till det djupen man vill fiska på. Ser vi, då kommer det här sträcket på ekolodet här, det är blytyngden. Och här är det 8 meter djupt. Då lägger jag betet här på 7 meter. Där nere är det smågösar, får se om de hugger. Man aldrig har fiskat gös förut, då kan ett digitalt sjökort vara en väldigt bra hjälp. Man kommer till en ny sjö, då kan man kolla på djupkanter så här, som är markerat. Där brukar gösen befinna sig. Oftast är de lite djupare vatten och går upp och jagar över kanten. Då kan man följa den kanten med båten. Sen kan man leta efter grund. Här har vi ett grund mitt i sjön. Det är också ett bra ställe där gösen kan befinna sig. Stenkanter kan också vara bra där gösen befinner sig. Om man hittar lite hårdare botten kan man leta efter såna här kanter. Ja, här är nog lite bättre. Jag hugger bra idag med små fina sommargösar. De går efter botten. Det är roligt, fisken nappar bra. Om man talar termer på trollingen så kan för nybörjare vara lite svårt att veta det här med linsläpp. Jag brukar ju när jag fiskar gös på dagarna här släppa ut ungefär 30-35 meter till wobblen. Men det får man ju testa sig fram på vilken sjö man är. Men just här där vi är idag så funkar det bra. Sen fiskar jag på natten kan jag släppa ut något längre, kanske 35-40 meter. Linsläpp gör ju att ju längre lina du släpper ut, ju djupare går wobblen egentligen. Så kortar man linsläppet då kan man gå grundare. Så kör man till exempel en grund sjö, då kan man ju ta lite kortare linsläpp, så kanske det räcker med 25 meter. Så man får testa sig fram i olika sjöar. Att välja beten kan ju vara väldigt svårt, det finns ju otroligt mycket att välja på, men idag kör vi bara Rapala Sketter Paski 13 cm. Den fungerar bra för mig på dagen när man fiskar gös. Den har ju den här attraherade gången för gösen, att den baggar fram och tillbaks. Och sen drar iväg åt sidan ibland. Det blir som en huggreflex då. Det brukar gösen ta. När det kommer till spö och rulle, då använder jag Okuma Tournament trollingspön. 10-30 LB.
med Okuma Coldwater-rulle 203 på. Jag har provat många spön genom åren, men just det här spöet har jag fastnat för. Det är riktigt bra. Det spöet använder jag till olika typer, både till göstrolling, lax och öring och gäddtrolling. Det är ett riktigt allround-spö som funkar bra till allting. Ja, nu är det fisk på andra sidan. Känns som en gös. Det var en fin sommargös. Sätter vi tillbaka den. Ytterligare ett tips när man behöver hitta gösen på lite olika djup, det är att använda olika sänken. Här har jag gjort i ordning 60 gram, 40 gram och 20 gram. Då brukar jag testa med fram vilket djup gösen står på dagtid. Jag ska visa hur man gör. Släpper jag ut betet 10 meter. Här har vi ju räkneverk med fot, så då blir det lite drygt 30 fot. Så där. Sen sätter man fast sänket med en gummisnodd runt linan så här och drar till. Då får man betet att gå ner lite djupare. Då kan man testa sig fram vilken tyngd som funkar bäst för dagen. Man använder ett sänke framför betet så här som jag gör 10 meter. Om man sen svänger mycket med båten fram och tillbaks, då åker sänket ner mot botten. Sen när du svänger mot andra hållet, då åker du upp mot ytan. Så kör man så fram och tillbaks, då får betet ett oregelbunden gång upp och ner. Det brukar attrahera gösen till hugg. Bättre. På väg tillbaka till rampen här, det är nog dagens sista hugg. Känns som en liten gös igen. Det har varit riktigt på hugg idag, inte så stora, men det är roligt fiske mitt på dagen på sommaren. Det blev dagens sista gös där. Vi har haft ett roligt fiske. Ja, nu håller vi på att riva grejerna. Jag tackar så mycket för oss. Jag hoppas att ni får med några bra göstips. Ja, dagen börjar lira mot sitt slut. Och vilken fantastisk dag vi har haft. Det har varit riktigt kul i båten med Henke. En massa smågös. Och ja, även jag har lärt mig en hel del matnyttigt att ta med mig till mitt eget gösfiske. Så jag hoppas ni har tyckt att det har varit spännande och lärt er någonting. Ge er ut och fiska gös i sommar, det är supertrevligt. Ta med barnen, ta ett spö, en Rapala, Scatterwrap Husky. Ni ser, det hugger ofta. Digitala sjökortet hjälper er som sagt, som Henke förklara, och ja, leta reda på grynnor, djupa kanter som går upp mot grundare kanter, så kommer ni också hitta gösen. Glöm inte att prenumerera, ge oss en tumme upp, så ses vi i nästa video. Ha det bra!